Det känns som att det är väldigt lugnt och harmoniskt idag. Hoppas att ni fortsätter vara det nu, för det är 30. Oh! Säg ifrån. Jag ska inte bara exploatera mina munkar då. Jag undrar om jag kommer att hinna. Jag får inte stampa det här igen. Jag har fått så många jävla tassar. Jag måste göra det här i tid.